Det är ju ett relativt ovanligt fall. Ett överfall ute i skogen på en kvinna. Så anträffas hon liggande här nere. Masstopsning ledde till att mordet i Ulricehamn klarades upp. Men till priset av misstänkte gärningsmannens död. Lyfta på er! I spåren efter lastbilsattacken på Drottninggatan. Nu tränar man på så verklighetstrogna scenarier som möjligt. Tredje våningen, Kungstorget i centrala Göteborg. Här dog två personer. Och redan på 70-talet oroade man sig för de allt vanligare dödsskjutningarna. Om den här utvecklingen fortsätter så kommer våldsbrottsligheten att bli det problem som vissa tidningar idag redan gör den till, kan man säga. Hej och mycket varmt välkomna till veckans brott. Hej Leif. Ja, hallå, hallå. Hur är det idag? Jo, det är ingen fara med mig. Nej, skönt. Inte med dig heller, ser jag. Nej, och du, i veckan kom ju åtalet mot ubåtskonstruktören Peter Madsen. Ja, just det, och det är för mord då. Ja. Och styckningen av hennes kropp, någon slags dansk motsvarighet till det här med brott mot griftefrid. Du har väntat på det här, du har läst de här dokumenten. Och, ja, det som finns har jag läst. Danskarna är mer restriktiva när det gäller att släppa material på öre rättegången. Ja. Det är så likadant i Tyskland för övrigt. Man menar att det ska avgöras inte innan, utan det ska avgöras under rättegången och det som läggs fram där. Ja. Det blir spännande att höra din analys om detta i alla fall lite senare i programmet. Mm. För vi ska börja ikväll med den så kallade gryningspyromanen. Efter nästan 2 år i frihet är han återigen misstänkt för att ha försökt anlägga en brand. Och han har jäckat polisen i decennier, förknippats med ett 100-tal bränder och spridit skräck runt om i Sverige. Här sätter du upp en 10-årsplan som man kallar det för. Att han i 10 år framöver kommer att hämnas mot samhället. Och han kommer att stegra detta och avsluta med en verkligt fyrverkeri. 2011 dömdes han till fängelse efter en mordbrand i Ystad. 2016 släpptes han fri. Och vad är misstänksam för nu då? Ja, det är en ny brand. Han har flyttat till Kåsa. Ligger väl i trakten av Västerås. Och där har han... enligt vad åklagare och polis uppger och försökt anlägga en brand i ett fastighet som där finns väldigt mycket myndigheter. Mm. Vård och annat, arbetsmarknad och sånt. Så han är återigen på jakt eller ja, efter myndigheterna ja, då? Eller? Om man dömdes till 8, varför han ute och ränner nu? Ja, han har ju kvar 32 månader på de där 96 som han dömdes till. Va? Ja. Det är den villkorliga delen. Så det är därför han gick ut då 2000, för något år sedan. Men det här är en intressant person. Han är, jag skulle gissa att han är väl den Sveriges dyraste brottsling. Alltså. Ja, han har ju bränt ner för sådär några hundra miljoner. Och sen har han haft en kolossal utredningskostnad. Va? Mm. För honom har man legat på i stort sett halva hans liv. Va? Och han är ändå bara dömd för några få av de här. Ja. Han är i den meningen väldigt duktig alltså på att klara sig. Ja, du, vi får se om det går till åtal då. Han är bara häktad än så länge. Ja, just det. Det hör till saken. Han behöver inte ha gjort det här. Det saknas väl inte folk i Kåsva som har motsvarande ambition. Ja. Kanske inte så till den milda grad, men... Nej, vi får se. Mm. Hörrni, den 24 oktober förra året blev en 60-årig kvinna mördad under en motionstur i ett skogsområde utanför Ulricehamn. Och polisen hade väldigt lite att gå på. Egentligen bara en sak. En mikroskopisk besudling av DNA. Och det skulle visa sig leda till en lösning. Det är ju
ett relativt ovanligt fall. Ett överfall ute i skogen på en kvinna. Det sker inte så många sådana fall per år i Sverige. Den första tiden efter händelsen så var folk rädda rent av vissa. De berättade att nu går de aldrig ensamma i området. Det är ju Lassalickans idrottsområde då. Och om vi tittar åt det hållet så har vi ju golfbanan som ligger. Och det hållet så ligger en hästgård. Och det vi ser här då, det är ju milspåret som kommer förbi. Lassalyckan är ett stort och mycket populärt område och det är långt ifrån folktomt den här eftermiddagen den 24 oktober. Någonstans runt 15.30 och 15.45 så går offret då ifrån spårcentralen och hyfsat väder. Det är ljust vill jag säga. Fortfarande god sikt på platsen här. Vår uppfattning är att kvinnan kommer gående spåret där nerifrån upp mot oss här. Och det styrker vi med viktiga iakttagelser då. Någonstans där vi befinner oss här så tror vi att kvinnan blir attackerad. Och vi anträffar också hennes glasögon som ligger här ute på vägen då. De är trasiga så tillvida att glaset är ett av glasen är ur glasögonen så att säga. Sedan så om vi ska gå på för att anträffa kvinnan så anträffas hon liggande här nere. Vid de här träna här nere då. Och hur det såg ut runt det kommer jag inte gå in på då, men hon anträffas där nere i alla fall då. Lausanne är en liten stad. Det är inte så att alla känner alla, men man känner ändå till i stort sett de flesta som bor här. Och den kvinnan som mördades här var en person som var välbekant bland många. Hon hade ett jobb som gjorde att hon var välbekant och hade många kontakter. Vi tror att mordet har skett någon gång mellan 16.25 och 16.30. Och det har vi tack vare vittnesiakttagelser, så det är väldigt kort tid. Hur lång tid det har skett eller har varit här på platsen, det kan vi inte säga. Det kan ju varit så till och med att gärningsmannen har legat och tryckt någonstans när folk har passerat förbi. Det vet vi inte i nuläget då. Nej, det såg ut så här och så öppet. Man har inte röjt efter brottet utan det är väldigt, väldigt öppen terräng här. Det är väldigt nära spåret. Det är inga större sänker ner utan kommer folk och går här så ser man ju detta normalt sett. Om man tittar på platsen så är ju det ingen idealisk brottsplats. Och det skulle ju kunna tyda på att det inte är planerat brottet. Jag var själv uppe och gjorde jobb på den vinkeln när vi träffade motionärer som var uppe på plats. Det var män som berättade att de inte vågade låta sina kvinnor gå själva och motionera där, utan de fick stanna hemma. Men många gick tillsammans med dem istället så att det blev par som gick tillsammans. En av de viktigaste pusselbitarna har varit att prata med de vittnen som rört sig i området under dagen för mordet. Och där har det då dykt upp en mansperson som har rört sig runt de här vittnena. Och vittnena har då känt att han är obehaglig. Han går nära dem i vissa lägen. I vissa lägen när han ser folket så viker han undan och drar in i skogen till exempel. Ja, såna här saker då. Vi har några enstaka liknande berättelser men som kommer från andra dagar. Men inte så här koncentrerat som är just den här dagen. Jag märker att man vänder sig mot tanken att det skulle kunna vara en som bor i Ulricehamn sedan lång tid tillbaka. Alltså det skulle kunna vara en, som någon sa till mig, någon som man träffar i matbutiken. Han har en svart jacka på sig. Den jackan är knälång, möjligtvis till låren. Han har uppdraget den väldigt högt i halsen, så att upp mot munnen. Han har också en mössa, en stickad svart mössa som är neddragen ner mot ögonen. Så det blir ju en väldigt liten glugg som vittnena ser då. Han har också Converse-skor på sig.
svarta med någon typ av vit markering på. De här vittnesuppgifterna tillsammans med vad man kan se på mordplatsen är några av de fakta man ger till polisens gärningsmannaprofilgrupp. Och den gruppen kommer i sin tur med en analys som leder till en plan för hur man ska samla in DNA-prover från en viss kategori personer. Det har ju varit en god uppslutning på topsningen. Alltså folk har sagt att man gör det gärna för att hjälpa till. Det är ju killar, yngre män som har blivit kallade. Och många av dem bor i närområdet till den här platsen där mordet skedde då. Jag känner till flera stycken och min egen son, min äldsta son som är 19 år, fick ett sånt här sms att han skulle in och topsas. Och min son tog det väldigt lugnt. Det var ganska odramatiskt för honom. För mig som pappa och dessutom så jobbar jag som journalist så var det ju mer kluven känsla. Så den här händelsen kom väldigt nära genom att den kom nära in på min egen familj. Det spelar ju egentligen ingen roll om man har gärningsmannaprofilgruppen här eller man gör ju ändå en bedömning utifrån brottsplatsen, utifrån hur brottet har skett, vem det är som kan ha gjort brottet, vilken typ av person som har gjort det. Och får man då hjälp av gärningsmannaprofilgruppen också som väger in andra, för de har ju annan expertis än poliser där, så får man ju en hyfsad bra bild. Vilken åldersgrupp till exempel gärningsmannen kan ligga, hur gärningsmannen tänker och funderar och vad kan vara skälet till att det har skett ett mord. Ja, Leif, det var här i det här området, här är mordplatsen. Vad kan gärningsmannaprofilen utläsa från en brottsplats här? Ja, alltså, när man bygger en sån här profil då är det två typer av data man jobbar med. Dels är det tidigare liknande brott, överfall på kvinnor i motionsslingor och motionsområden. Och där finns det ganska brett underlag. Det sades här att det var mycket ovanligt. Nåja, vi har en 20, 30, 40, 50 sådana där fall per år beroende på vilken motivbild vi stoppar in. Det vanliga är väl sexuella motiv. Men det leder inte till mord då? Nej, precis. Nej. Morden är mindre än ett per år just på sådana här ställen. Mm. Det är den ena typen av data. Alltså statistiska data om tidigare liknande fall. Den andra typen av data det är alla iakttagelser som i någon mening kan skilja på individer. Va? Som man kan säkra i samband med brottet. Här har man ju då tydligen säkrat ett skoavtryck eftersom man säger att han hade Converse-skor på sig. Mm. Och det indikerar ju då en ganska... Det sänker hans ålder, så att säga. Ja. Jag skulle inte döma om gång kring i sådana pjuck. Va? Mm. Utan det här har vi en yngre person. Och detta får ju också stöd av den här statistiska datan. Så att på det viset bygger man profilen. Och allmänt sett kan man säga så här att det där är ju ingen vetenskap utan det är mer någon sån här samlat kreativt tänkande, erfarenhetsbaserat. Och tanken med profilen är att man ska kunna smala av sitt sökområde. Va? Man ska, idealt är naturligtvis om man, profilen stämmer bara på en person. Mm. Det har aldrig hänt naturligtvis, men ibland har det varit så att den har stämt på väldigt få. Men då i början av december så gick ju polisen ut och skickade sms till hundratals unga män. Då 1400 personer lär det vara enligt uppgift från dem själva. Och uppmanade dem att lämna DNA-prov. Ja, och då blev jag ju lite tveksam om jag ska... var uppriktig för att... Ja, vi pratade om det här då förut. Ja, det finns i Ulricehamns kommun så bor 24 000 personer, knappt hälften av dem är män. Och gör du den där åldersmässiga separationen utifrån profilen, då är 1400 personer, det är enligt min uppfattning en totalundersökning av samtliga ett visst åldersintervall. Så mycket hjälp i övrigt kan man inte ha haft. Det där har sina risker ska du veta, för att det är ju folkbokföringen som styr det där urvalet. Mm. Och väldigt ofta är det så att antingen så finns de inte folkbokförda för att de har inte den boendestatusen här, eller de boendeförhållanden. Eller också är det så att de finns alldeles utanför sökområdet men i sökområdets närhet.
Som Anders Eklund exempelvis, uppe i Falun, och han som mördade Engels. Vi ska prata mer om den där mätmetoden. Mm. Men så sent som förra veckan så hade polisen topsat över 1000 män och ändå inte fått någon DNA-träff. Men spaningsledningen, de gav inte upp. Under söndagskvällen så skickade vi ut ett antal nya kallelser per sms. Och den här aktuella personen då bokade ett möte med oss vid lunchtid på måndag. Sen kom inte han på det här mötet. Och då sökte vi kontakt med honom igen. Men vi fick inte kontakt med honom helt enkelt. Och på tisdag morgon lunch, någonstans där, så åker vi hem till den här personen och knackar på. Och det tar ett bra tag innan han öppnar. Och när han öppnar då så ser det ut som att han precis har vaknat och kommer ner med täcket runt sig då. De pratar med honom, de håller det här förhöret, precis som han har gjort med de andra. Det finns egentligen, det finns ingenting som får dem att reagera. Patrullen förhör och topsar den unge mannen. Sedan går provet iväg under onsdagen för analys. Men på onsdagens kväll händer något som får polisen att skynda på undersökningen av just det här provet. Den unge mannen påträffas död. Jag kan säga så redan, för jag jobbar kvällen då när dödsfallet skedde. Redan då fick jag aningar att det här kunde vara gärningsmannen med tanke på topsningen och det som hade skett då. När vi sen fick resultatet så är det naturligtvis för oss poliser en lättnad att vi äntligen har hittat gärningsmannen och att vi kan förhindra att ett nytt brott blir begånget då. För det har vi ju levt med under hela den här utredningen, att det fanns risk för ett återfall eller för ett nytt brott. Så på det viset känns det skönt. Sen är det klart att vi hellre hade velat kunna gripa gärningsmannen för att hålla förhör med honom och på ett sånt sätt få ut motivet. Nu får vi försöka jobba på ett annat sätt för att få reda på motivet då. Du sa själv att du anade vad som var på gång. Det finns alltså ett orsakssamband här? Ja, det borde det finnas. Det vore jättekonstigt annars. Så att det är vår tolkning att när han väl får reda på att vi har topsat honom, då förstår han att det är någonting på gång. Det fanns ingenting som tydde på att han var gärningsman när vi pratade med honom. Det fanns ingenting som tydde på det när vi gick igenom hans papper och han förekom inte hos polisen. Så i vår värld så fanns det ingenting vi kunde ha gjort för att identifiera honom som gärningsman vid den tidpunkten när vi var där. Om man ska vara riktigt säker då, så de man topsar ska man, som inte kommer, eller de man, då ska man ju egentligen låsa in dem under perioden. Eller vara under bevakning under perioden mellan det att de är topsade och fram. Och som jag säger, i det här fallet så har vi säkert haft en 40-50 sådana personer. Och det säger ju sig självt att det är väldigt svårt att göra. Det är omöjligt att göra. Det är ju ändå en person här som har gjort ett antal val. Och de valen har han ju gjort medvetet. Då tänker jag både på mordet och det som hände senare då. Samtidigt måste man ha med sig, när det är den här typen av brott så är det en uppenbar, och det har ju fått från gärningsmannaprofilgruppen bland annat, att det är en uppenbar risk att ett nytt brott sker. Vilket gör att vi måste nå fram till gärningsmannen så snabbt som möjligt. Och metoden då, såvida vi tror att personen är kvar i ett visst område, är ju effektiv. Ja, 21-åringen lämnade DNA-prov förra tisdagen och onsdagen så hittades han död. Ja, det är inte så att han har fått en hjärtinfarkt. Han har tagit livet om sig, och det är ingenting att huttla med. Ja. Och det gör han i det läget då han förstår att nu är det kört, va? Och det är naturligtvis mycket olyckligt. Hade det funnits sätt att undvika det? Ja, det finns det faktiskt. Och jag själv, hur då? Jag kommer strax till det, men jag inte blir avbruten. Ja, okay. Jo, jag har själv varit inblandad i ett stort antal sådana här ärenden. Mm. Fler än den här utredaren. Och vi har då ställt sig i det här predikamentet. Va? Att här finns det uppenbar risk för att han hittar på någonting med sig själv. Eller att han sticker iväg, va? Vilket heller inte är så bra. Och då kan man ju få fram hans DNA på andra vägar i regel. Va? Mm. Genom att gå på någon som har
de i sammanhanget intressanta släktrelationerna med honom. Men att man inte gör det här, det beror ju helt enkelt på att man inte är tillräckligt orolig. Va? Men som polisen sa där, det var ju fler unga män som inte dök upp på de här avtalade mötena. Ja, de åkte just ut till flera stycken. Just precis, det är riktigt att det är så. Va? Ja. Skulle så de ha tagit, varit mer försiktiga då med alla de här männen? Ja, det är alldeles uppenbart är att man arbetar på olika sätt vid olika polismyndigheter. Ja. Och att man är mer eller mindre försiktig. På en punkt, alldeles utmärkt, man fick tag i han som har gjort det. Folk i Ulricehamn kan sluta oroa sig. Den här gången så fick vi det till ett högt pris. Va? Och om det här blir någon slags vardag, då kommer priset att bli ännu högre. För då kommer opinionen mot den här typen av tvångsmedel, för det är faktiskt det. Den kommer då att växa, va? Och då kommer det att bli knepigare totalt sett. Vad händer nu med själva mordutredningen då? Ja, den blir ju då jävligt haltande i att man inte kan prata med den som det ytterst handlar om. Mm. Och det, är ju, det som har framkommit hittills är ju inte särskilt vägledande. Va? Man undrar vad är det för någonting om det inte är ett sexualmotiverat överfall. Mm. Vilket är det vanliga när kvinnor överfalls i sådana här områden. Och det är det inte den här? Nej, han säger ju det. Hur han nu vet det. Men okej. Vad är det då? Är det bara så att de har kommit ihop som något eller är han ute för att råna henne eller någonting annat? Och svaren på den frågan lär väl dröja. Det hade varit väldigt bra att få reda på det. Va? Det finns en risk att det kommer bli många frågor som blir obesvarade här. Ja, den är påtaglig men det går naturligtvis att minska. Enklast är väl att man kallar in någon oberoende utredare som vet vad det handlar om som får gå igenom den här förundersökningen. Mm. Hittar man ingen bättre så kan jag göra det. Jag har gjort det förut. Ja. Ja. Du är säkert välkommen nere i Ulricehamn. Ja, det har jag svårt att tro att jag är. Va? Och på en punkt, det var alldeles utmärkt att man fick tag i han som gjorde det. Va? Ja. Så långt inga invändningar. Möjligen om jag hade suttit med dem så hade jag hängt på och sagt att visst. Men det är det andra som stör mig, va? Ja. Och de risker som det innebär för framtiden. Vi fortsätter hålla koll på det där. Den senaste veckans stora nyhet är naturligtvis åtalet mot Peter Madsen. Han misstänks för mord och styckning av den svenska journalisten Kim Wall. Leif, han har tittat närmare på åtalet, men först en tillbakablick till en mycket intensiv höst. Kände du något hans? Ja, det är han till oss. That'll be fun. You move in the back of the boat. Vi befinner oss ute på Öresund. Och det var här som Peter Madsen plockade upp den svenska journalisten Kim Wall med sin ubåt. Hon är 30 år gammal. Peter Madsen är 46 och nu ska de ut en kvällstur med hans ubåt. De ska nämligen göra reportage om honom. We're going down. Sedan så blir det ju lite olika uppgifter om vad som har förevarit. Men hur som helst, under den här kvällen, natten, så kommer då Kim Wall att dö. Och sedan nästa dag så har den här ubåten då förlist enligt Madsen och han plockas upp ur vattnet här ute på sundet. Peter, are you okay? You okay? Han säger att han har satt i land den här klockan 22.30. Det är bevisligen inte sant. Version 2 då är att hon skulle ha råkat ut för en olyckshändelse ombord. Hon skulle ha fått en lucka ombord på ubåten i huvudet och sen har hon trillat ner genom tornet och slagit i dörken och dött. Och då har han beslutat sig för att ge henne en sjömansbegravning. Jag har det fint. Ja, det är bra. Det killar det. Är du killar det? Ja, no, det är klart. Ja. Det är naturligtvis så varje tänkande polis tänker, va? Att det här är lite för mycket. Så att redan vid femtiden på fredagen där så anhåller man Madsen. Och säger att vi tror inte på det här.
utan du har utsatt henne för något. Allt tyder ju på att han har styckat kroppen, vilket han förnekar. Och sen ska han då dumpa kroppen och det tar en stund. Och sen ska han djupandas 3 gånger för det kostar på att göra sånt här. Och sen så ska han då upp mot svenska kusten och göra sig av med ubåten. Enligt de danska polisens tekniker så har han själv sänkt ubåten. Och han hade väl hoppats att man inte skulle hitta den, men nu gör man ju det. I det läget så ser det ju inte så trevligt ut för honom. Han sitter nu häktad. Några dygn senare då så dyker hennes kropp upp. Inte hela kroppen, men delar av den, nämligen bålen. Omkring middagstid fann vi först ett ben och så ytterligare ett ben. Och kort tid därefter fann vi ett huvud som också låg i en pose som var tynget ned av flera metallstycken. Jag brukar säga så här, att ha ihjäl en annan människa, det kan... Den situationen kan ganska många vanliga människor hamna i. Det där med att stycka någon är någonting helt annat. Sådana som går i land med det brukar vara mycket speciella människor. Ja, Leif, du har läst gärningsbeskrivningen nu. Mm. Och varför har den en sån viktig betydelse i rättsfall? Det visar ju vad det kommer att handla om. I vissa delar är den okontroversiell. Den är erkänd nämligen att han har styckat kroppen och dumpat henne i Öresund. Mm. Så att den biten är... Det andra, där har han ju hittills förnekat att han skulle ha mördat henne. Men åklagaren är ju nu övertygad om det. Och motivet skulle ha varit sexuellt, men det har inte handlat om vanligt samlag utan annat. Och det han har hängt upp sig där på är säkert de här så kallade tortyrskadorna. Alltså pikeringsskadorna som jag nämnt tidigare, som man har hittat på kroppen och som är en stark indikator på ett sexuellt motiv. Och sedan har han även idéer om dödsorsaken, antingen om blivit strypt eller också en skur i halsen av en. Och om jag skulle tvingas välja där så tror jag mer på strypning, men det är av statistiska skäl. Men just det att själva dödsorsaken då är lite oklar, att åklagaren inte kan slå fast det. Mm. Är inte det ändå en brist i detta? Jo, med tanke på förutsättningarna så tycker jag man har tagit tillvara varje möjlighet som finns att minska det glappet. Så. Mm. Och det är märkvärdigt att man har tagit sig så här långt. Men intressant är ju också att åklagaren hävdar att detta är planerat och förberett. För det trodde ja, ja, det du får mig att tro att det är väldigt illa ställt i huvudet på Madsen. Ja. För jag vet inte hur han har tänkt sig att han i så fall skulle kunna gå i land med det. Va? Men det har, och varför tror åklagaren det? Ja, det måste bero på att det har tagits med saker på den där båten och sen använts i samband med dumpningen som normalt inte skulle finnas där. För att vi har ju tidigare visat de här bilderna då Peter Madsen då låter sig bli fotograferad med killen i ubåten på väg utifrån Köpenhamn. Ja, publiciteten är ju närmast statsbesöksliknande och det är jag väl inte omedveten om. Och då skulle han ändå planera det får man haja till. Men med kännedom om de som har lett den här utredningen, så, som jag har mycket stor respekt för, så då har de någonting på fötterna när det kommer till det. Och då har jag naturligtvis funderat på vad kan det vara. Det kan vara sånt där som olika saker som har använts i samband med döljandet av brottet. Mm. De har ju också beslagtagit filmer hos Peter Madsen när man tortyr på kvinnor. Ja, det är den typen av sexualitet vi pratar om. Man har ju konstaterat att han inte har någon allvarlig psykisk... Nej, just det. Så den biten av straff har man ju strukit. Vad det handlar om nu är livstidsfängelse. Mm. Skulle det visa sig att man inte kan styrka att hon har blivit tagen av daga. Då handlar det om 2 år minus 6 häktningstiden, så då är man i princip ute till sommaren. Om man bara blir dömd för styckningen då? Ja, jag har ju svårt att tro det, va. Och den tunga biten som jag menar är det är de här tortyrskadorna som hon har. Som ju då rättsläkarna säger att de har uppkommit
i nära anslutning till att hon har dött. Mm. Eller i samband med att hon dör. Mm. Vad ska de dit? De har ingenting där att göra om hon redan vore död. Va? Mm. Och det här är en gräslig historia. Det ska vi inte göra någon hemlighet av. Men jag har inga dubier angående Madsen. Han har gjort ungefär det här som åklagare och polis hävdar. Det som gör mig så där som jag är förvånad just att han skulle ha förberett. Mm. Det är en annan sak att man inte utesluter att de kan ha fått halsen avskuren. Det är i så fall ett ovanligt modus operandi. Det är nästan alltid handlar om strypningar. Mm. Och det ligger i själva det här beteendets karaktär. Men visst, det måste finnas skäl till det också. Rättsmedicinska skäl. De har inte jag sett, så att jag kan inte bedöma. Du, rättegången drar igång den 8 mars. Mm, ska du försöka åka dit? Veckan innan vi kör sista programmet i vår. Ja. Ja, det är klart. Det är klart jag ska gå på rättegång. Ja. Fattas bara. Vi får återkomma till det. Hörrni, efter flera terrordåd i Sverige och i övriga Europa så står det klart att polisen måste bli bättre på att samarbeta med ambulansen och räddningstjänsten. Och övning är enda vägen för att lära sig att hantera detta. Och det vi nu ska visa, även om det är arrangerat, så vill vi varna för hemska bilder. Vi kommer att idag ta med er till mardrömmen. Mardrömmen då några människor tar på sig rätten att skoningslöst och beräknande våldföra sig på vårt samhälle och sina medmänniskor. Vi kommer att ge den här mardrömmen färg genom ett ganska avancerat skådespel. Vi gör det för att vi ska träna våra styrkor, polisen, ambulansen och räddningstjänstens styrkor i en så realistisk övning som möjligt. Vi andra som kanske inte är vana med detta kommer att se saker och ting som vi kanske inte aldrig hade hoppats på att vi skulle behöva se. Målet med övningen, det är ju att vi ska utveckla ledning och gemensamt agerande under en samordnad insats på det här sättet. Jag som står här heter Svante Borg och hälsar er välkomna till övningen Vargvinter. I det här fallet så har vi börjat med en bil som kör på en massa personer och sen exploderar bilen. Och sen så får vi en masskadesituation då som vi ska samarbeta då mellan ambulans, polis och brand då för att lösa uppgiften. Ja, det är ju en stadsmiljö, det ska ju föreställa en in i stan då på, så att det är vanliga hus med parkerade bilar och så vidare. Så att det är en vanlig stadsmiljö in i stan där det kan hända, typ som på Drottninggatan då. Ja, nu kollar vi höger sidan. Vi håller på och kollar om husen är tillräckligt säkra och inne. Okej, men vi kan nosa lite och kolla. Upp mot händerna, gå sakta framåt. Skadade. Fortsätt gå. Vi hjälper dem, fortsätt gå. Vi har en massa figuranter. Jag tror att vi ligger på ungefär 50 per scenario. Det kallas för scenario 1 bakom mig och scenario 2 och andra. Så det är 50 figuranter på varje ställe. Så över 100 då som hjälper till. Då. Och även har vi fått in specialister som har verkliga skador. Då, så det blir verklighetstroligt. Amputerade som har en amputationsskada från början då, som man sminkar upp. Då. Ta rygg och fram nu. Men det här är ju fel. Vilket gäng är det där? Det är taktiska enheten, 1220. Nej, ni bär inte dem. Det är andra som får göra det. Ni bär inga skadade. Vad sa du? Folk är ute. Visa händerna! Kom ut! Visa händerna! Kom hit! Det ska vara fyra stycken till där inne. Ja, skadade. Ja,
Det här blir ju ett extra läge när det blir större fara för våran personal då. Och det är saker som inte vi är vana vid på samma sätt. Vi har ju skillnad när vi håller på med bränder. Det är vi vana med, det kan vi och syssla med. Men det här blir ju lite annorlunda. Så det gäller att få ihop det här. Vad är säkert att gå in och arbeta och vad är inte säkert? Va? Samarbete mellan polis och oss brand- och sjukvård. Där polisen går in först och kan meddela att här kan ni vara och här får ni inte vara. Det är det vi försöker att trimma upp nu då. Husen här är inte säkrare. Vi vet inte var gärningsmannen befinner sig. Har ni varit i strid? Svar nej. Men då får ni säkra platsen så vi kan gå fram och alternativt säkra oss. När ni går fram, vill ni ha säkring när ni går fram? Ja. Ja, löser det. Då kör vi. Okej, och du, vi genomför bombgenomsäkring. Nu är vi på alerten. Tänk upp. Nu är vi mitt i övningen. Nu har vi börjat med ett scenario som startade med en bildbomb. Och den delen är nu klar. Där har man tagit hand om de skadade och döda. Men som det är på en sån här plats så är det osäkert. Var finns terroristerna? Var finns resten av alla skadade och döda? Det vi håller på med just nu är att se över och ta sig in i det huset som är precis utanför här. Där har vi hört skottlossning. Så det är antagligen så att det finns terrorister kvar i liv. Polisen konfronterar en gärningsman som kommer ut som försöker skjuta flyende människor. Det blir en konfrontation. Polisen bekämpar den gärningsmannen. Därefter hör de hur det skriks och skjuts där inne. Vårt fokus är då att gå in och avbryta pågående dödligt våld. Och sen kommer nationella insatsstyrkan, tar vid och går upp och agerar mot den här gärningsmannen. Och därefter så fort gärningsmännen är utslagna så vidtar livräddande åtgärder. Jag tror man möter en realistisk terrorist här inne som är inte beredd att ge upp. Precis som vi ser runt om i Europa. De är inte beredda att ge upp, de är beredda att skjuta till sista skottet är kvar i magasinet. Och de är beredda att döda människor så fort de kan. Och just den där sammansatta scenariot, det är det man ser här inne. Man tar sig från rum till rum för att se, finns det några överlevande kvar eller finns det någon som fortfarande är ett hot? Jag hoppas att vi inte behöver ställas inför en sån här situation, men vi måste förbereda oss på att det kan komma att hända. Och svensk polis, vi är inte så många. Vi kommer inte klara det här själva. Det måste vi göra tillsammans med räddningstjänst och sjukvård. För att då kan vi bli riktigt starka. Det fick vi en litet kvitto på Drottninggatan att det ändrade förhållningssättet slog igenom väldigt väl. Så vi var polisiärt sett ganska nöjda med hur vi såg att poliserna agerade där. Här övar de med figuranter som till och med hade amputerade ben och armar. Ja, just det. Hur viktigt är det att det är så där realistiskt? Ja, det är nog bra att det är det. Så man får ett begrepp om vad det handlar om. Det här måste ju vara antingen en sprängning eller en sån här vansinneskörning. Ja. Ett väl så vanligt tillvägagångssätt på senare år är ju att man skjuter ihjäl sina offer. Mm. Och då, om man ska säga någonting om dem, då brukar de inte se riktigt så här gräsliga ut. Men om det är sprängmedel eller fordon inblandade, då blir det på det här viset. Och inte minst det som hände på Drottninggatan, det var ju åtskilliga som blev skadade där. Mm. Tidigare har man ju sagt sådär att polisen ska säkra hela området innan ambulans och räddningstjänst kan komma in och börja jobba. Ja, man ändrar på det då. Ja. Utan det gäller så fort som möjligt att få stopp på gärningsmän. Och det tror jag är en klok praktik. Va? Men det ökar ju naturligtvis risken för de som ska hålla i verktyget, det vill säga poliserna. Men man har ändå valt att göra så. Och polisen ska inte, som de gjorde här i viss mån, då, bära skadade och så här, utan de ska deras fokus är gärningsmannen eller gärningsmännen. Ja. Och det är naturligtvis ett riskfyllt fokus. Ja. Det är även riskfyllt att ta hand om de som är skadade naturligtvis. Men risken minskar om man kan så fort som möjligt få stopp på gärningsmännen, ja. Känns det betryggande att de håller på att öva så här? Ja, det känns betryggande.
Själva orsaken till att man övar det är få såna här frågor som jag ligger och grubblar om på nätterna, men det här är en. Hur vi ska lyckas hantera den första större terroristaktionen som vi kommer att utsättas för. Mm. För det tror jag att vi kommer att göra nämligen. Värre än Drottninggatan? Ja, betydligt värre naturligtvis. I den meningen att det var en enmansoperation och verkar ha tillkommit med ganska kort varsel och en gärningsman som grep tillfället till flykten och allt det där. Mm. Men det kommer annat också, som jag har sett prov på i ett flertal av andra europeiska städer. Snart börjar den där rättegången också, det ska vi ha koll på. Men nu ska vi gå vidare och vi kan konstatera att vargar väcker mycket starka känslor. Och så här såg det ut då aktivister som försökte störa vargjakten blev nedbrottade av ett jaktlag i Västmanland för några dagar sedan. Släpp henne! Ja, vi vet ju att vargen väcker känslor, men här att det går så långt så att det blir liksom sammanstötningar. Ja, men det är inte så ovanligt, ska vi veta att jägare och jaktmotståndare kommer ihop sig handgripligt. Och man brukar säga det att jakten är krigets kusin. Alltså jakt är kontroversiellt och med tanke på vad det handlar om så ska det naturligtvis vara kontroversiellt. Va? Här har båda sidor nu polisanmält. Ja, det är riktigt. Och de som faktiskt den här gången har rätten på sin sida, det är jägarna. För att den här typen av debattinlägg, de är olagliga. Så att så långt så är väl frågan klar. För vargen är fridlyst, men myndigheterna godkänner viss licensjakt. Man har licensjakt på den. Ja. Just det. Så de får jaga? Ja, de får jaga. Och här har det hänt en massa saker från deras motståndare när de försöker hindra dem som inte är lagliga. Mm. Och sen har man då försökt avhysa dem på olika sätt. Och så vitt jag kan bedöma filmen så har man inte överträtt några möjligheter som man har i det sammanhanget. Jag tänkte fråga dig, är det helt lagligt det så som jägarna bemöter de här demonstranterna? Ganska unga, de var 8 stycken i det här tillfället tydligen, ett 40-tal jägare som... Ja, men med tanke på det jag ser i bild så ser jag ingenting som får nackhåren att resa sig. Men jag har ju själv varit föremål för sådana här protester, men aldrig i Sverige. Mm. Jaktmotståndet ute i Europa är långt mycket större än vad det är i Sverige. Och det är ju en vattendelare mellan, inte bara mellan jägare och jaktmotståndare, utan mellan kanske stad- och landsortsbefolkning. Vad säger du själv då? Vågar du kasta in i det här getingboet? Vad tycker du om jakt på varg? Ja, jag kan förstå folk som har den i sin närhet. Och jag hoppas att inte den frågan ska lösas genom att den där vargen ger sig på något litet barn som står och väntar på skolbussen, för det vore mycket olyckligt. Men jag jagar ju själv, så jag är fel person att fråga. Va? Men jag kan säga så här att jag jagar inte oreflekterat. Och jag brukar ibland säga så här att nu börjar jag när jag var liten och då gör man inte moraliska överväganden på det viset. Men jag tror inte jag hade börjat med det vid vuxen ålder. Jaså? Nej. Inte? Nej, det tror jag faktiskt. Och du som lever för din jakt? Ja, det är riktigt. Ja. Men det beror på det att det där moraliska blev inte aktuellt. Och sen så fastnade jag i själva hanteringen. Hörrni, vi har märkt ett stort engagemang från er tittare vad gäller händelsen i en villa i Bjärred där man hittar 2 döda föräldrar och deras 2 döda döttrar. Det skedde för några veckor sedan och många tycker att det är konstigt att det har varit så tyst om det här fallet och att vi inte heller har pratat så mycket om det. Men det beror ju väsentligen på att vi vet väldigt lite om det.
Vad är tydligt är vad man nu har gått ut med, att båda föräldrarna kommit överens om detta. De har två döttrar, okej. Okay. Döttrarna lider av någon mystisk sjukdom, någon slags trötthet, alltså de orkar inte med saker. Och i det läget har föräldrarna bestämt sig för att de ska ta livet av dem och att de ska avsluta detta med ta livet av sig själva. Det är en mycket ovanlig händelse, ja. Victoria, hon har skrivit till oss och är mycket bekymrad över att man lägger locket på i den här utredningen. Om barnen har blivit mördade så finns det väl ändå ett allmänintresse, resonerar hon. Och man kan ju också tänka kanske behovet av att lära för framtiden, eller? Ja, verkligen. Jag är helt enig med Victoria. Och det är inte bara det här ärendet som bekymrar mig, utan det är på något sätt som vi lever i två verkligheter. Dels någon slags hemlig verklighet där myndigheter lägger locket på, va? Av skäl som vi inte ens kan ta ställning till och värdera. Och sen överlämna då detta till folks fria spekulationer och fantasier och så där. Det är ju naturligtvis hemskt. Mm. Och där borde man ju... Jag tycker Victoria har en väldigt tung och vägande synpunkt. Ja, NFC analyserar 30 000 DNA-prov varje år ungefär. Och vi har fått frågor kring det här. När får polisen ta ett DNA-prov? Ja, det är två situationer. Det ena då att man har någon misstänkt, skäligen misstanke, och det brottet är tillräckligt grov. Och de flesta DNA-prov man tar, de är utav den karaktären. Men sen tar man några tusen andra av andra skäl. Och ibland kan det handla om att man ska identifiera en person. Det behöver inte ens vara frågan om något brott, va? Man har hittat en död person och nu vill man få den personen identifierad, och då tar man ett DNA. Men sen finns det ju sådana här som kommer in då på andra vägar. Exempelvis att de blir omtipsade i samband med en uppmärksammad utredning av någon, och inte så sällan anonymt. Eller att som man nu i Ulricehamn gör en masstopsning. Och det avhandlas allt detta i 28 kapitlet, 12 paragrafen i rättegångsbalken om kroppsundersökning. Och den första delen avser om skäligen misstänkta, inga problem så långt, och sen kommer de här andra då, som inte är det, va? Och ska man få topsa dem och anta att de inte vill bli topsade? Ja, det står att man ska ha synnerliga skäl för att göra det. Och det vet jag att polisen på sina håll i samband med uppmärksammade mordutredningar, det har man har tolkat det på det viset att man frågar om de vill bli topsade, och då säger de att de avstår gärna från det, de vill inte bli topsade. Och då har det till och med hänt att man har brottat ner dem och topsat dem ändå, va? För att den åklagare som då har gett riktlinjerna för det här, han har då ansett att gör man det så är det synnerliga skäl, och med tanke på vad utredningen handlar om. Det är ju väldigt tveksamt, tror jag, om man skulle kunna säga det i Ulricehamnsfallet med den här masstopsningen. Aha. För att om tolkar man lagen på det viset, så har vi faktiskt, då har ju myndigheterna en generell rätt att topsa alla, va? Mm. Och det var nog inte lagstiftarens avsikt. Och så vill du inte Nej, jag vill ha det. Det bestämmer ju väljarna hur man vill ha det, va? Ja. Men, jag tror, det var inte det man tänkte sig. Va? Man tänkte sig att det skulle vara mer selektivt än så. Sitter du där hemma och har fler frågor till Leif, då skickar du dem till oss på veckansbrott@svt.se. Massskjutningar hör vi ofta talas om ifrån USA, men en av de tidigaste ägde faktiskt rum på ett diskotek i Göteborg. Och vi ska nu tillbaka till ett dygn i februari 1976 som har betraktats som ett av de mest våldsamma i den svenska kriminalhistorien. Göteborg den 1 februari 1976. Diskoteket Gustavus Adolfus har förvandlats till polisens arbetsplats. Under natten gjorde en beväpnad man plötsligt entré och avbröt musiken. Och det här är diskotek Gustavus Adolfus idag, avspärrat av polisens brottsplatsundersökare. Spåren från nattens händelser ligger kvar, tomma patronhylsor, kulhål i flera väggar. Här dog två personer, fem andra skadades, ytterligare 15 fördes till sjukhus, chockskadade. Mitt i händelserna fanns Christer Lundahl. Han sitter med sina vänner i en avsides bar i lokalen
men ska snart stå rakt framför den beväpnade mannen. Han berättar nu för första gången om skräcknatten. Det var en av Göteborgs populäraste ställen, alltid fullt. Man hade mycket vänner som gick dit och jag hade ju varit där, om inte varje lördag, så nästintill liksom, och aldrig kunnat tänka tanken att det här skulle hända överhuvudtaget. Tredje våningen, Kungstorget i centrala Göteborg. Diskoteket Gustavus Adolphus. Klockan var 3:10 i natt, de flesta gästerna på väg hem. En 23-årig värnpliktig drar upp en kulsprutig pistol, går upp för trapporna med till entrén. Vapnet är skjutklart. När han kommer upp där, precis där man tar emot biljetterna, det är en halvtrappa upp, då tar han upp sin kopist. De blir ju rädda, både han som äger stället och vakten, och så de försöker rusa upp. I samma veva så skjuter han ju han ägaren, han heter Styrbjörn Colliander, en känd krogägare här i stan. Väl uppe på tredje våningen skjuter han ner diskotekets ägare. Han dör senare på operationsbordet med svåra bukskador. En 17-åring drar sig mot trappan, blir nedskjuten med en kulkärve i ryggen. Gärningsmannen går in på diskoteket, skjuter flera salvor med sin kulsprutepistol. En av de cirka 300 ungdomar som fanns kvar berättar. Vi trodde först inte att han hade skjutit någon, va? Trodde att det var lösa skott, bara en kille som spexade. Och Mikael sa till honom då: är det verkligen, ursäkta, detta är en löjlig fråga, men det är väl inte skarp ammunition du har i k-pisten? Jo, då det är det, så tog han och laddade av en salva rätt in i väggen, och då fattade vi det att det var riktigt. Gärningsmannen går omkring i lokalen och avlossar sina skottsalvor. Panik utbryter och folk försöker fly. Fyra personer träffas av elden. Han stod där inne med, man ska kunna kalla det för gisslan, 5-6 stycken var de. Och så säger Mikael och min kamrat, frågar honom, det var dumt att vi står här. Kan vi inte få gå och ta en öl eller någonting? Jo visst, säger killen med k-pisten då, du kan ta med en kompis så kan jag gå upp till barnen och hämta dig. Fanns det inga öl där? Och sen på vägen tillbaka så slänger sig en av killarna över desperaden då. Så jag går ju mot han, och när jag är 1,5 meter ifrån honom ungefär, så ber han sätta ner, och så tänkte jag, det här måste vara ett skämt, och då skjuter han mig i axeln. Jag hoppar på honom, båda två faller till marken. Av någon konstig anledning så ramlar jag och bröt armen samtidigt, va, i fallet. I samma sekund så är det två andra killar som hoppar på honom och avväpnar honom. Kvar på golvet ligger Christer Lundahl efter närstriden med gärningsmannen. Han blöder kraftigt ur axeln. Det kommer upp en kompis till mig och lyfter upp mig som var kvar där inne. Och så följer han med mig ut nerför trapporna, ut på gatan. Och där stod ju 5-7 ambulanser och väntade på folk. Och så kom vi här i trappan, och där låg en kille med magen neråt, ansiktet vänt neråt. Och honom, vi bryr oss inte om honom, vi bara sprang rätt över honom och rusade ut. Bilden klarnar snabbt för polisen. Gärningsmannen är en sjukskriven värnpliktig som vill hämnas efter att han vid tidigare tillfälle blivit avvisad av vakter på klubben. Det här är LV6 i Göteborg. Det var här gärningsmannen hämtade sitt vapen, runt midnatt. Det låg i ett klädskåp. Han tog det och klättrade ut över stängslet. Enligt reglerna på LV6 ska vapnet förvaras i två delar. Slutstycket för sig i ett speciellt skåp med kombinationslås. Endast befälet känner till kombination. Men 23-åringen hade tillgång till ett komplett vapen i sitt eget klädskåp. Det är ett brott mot säkerhetsbestämmelsen. Hur kunde det ske? Ja, hur det har inträffat, det kan jag ju inte svara på, utan det får ju utredningen visa. Men är det så att han har använt sitt eget vapen, då har det tydligen varit så att det på något sätt har brustit i kontrollen. Skottlossningen på diskotek Gustavus Adolphus är inte den enda skjutningen denna natt. Vid nästan exakt samma klockslag skjuts polismannen Carl Gunnar Karlsson till döds i Bromma i Stockholm. En ung kriminolog får nu uttala sig om den grova brottsligheten i landet. Man kan säga så att om den här utvecklingen fortsätter, så kommer våldsbrottsligheten att bli det problem som vissa tidningar idag redan gör den till, kan man säga.
den kom poppa ju upp titt som tätt samtidigt som man läser i tidningen att våldet eskalerar ju då på stan. Det skjuts lite här och var och då tänker man ofta på de här grejerna eftersom man själv var med. Detta var ju på 70-talet och då var det ju inte så vanligt att man hade vapen utan det var ju mer att man var det någon tumult någonstans så gjorde man ju upp med nävarna helt enkelt va. Så detta var ju helt osannolikt. Vapenbeslagen som polisen gör har ju ökat kraftigt över senare år. Och det är ett samhälle där vi uppfostrar våra pojkar i en aggressiv manlig könsroll. Det är män som begår våldsbrott och det är män som är offer för våldsbrott. Ja, du lät orolig då, 76. Ja, fast innan utvecklingen hann i kapp med så. Det är mycket märkligt att titta på sånt där. Det är 42 år sedan. Ja. Jag var smalare då. Ja. Ja, nej, idag är det illa va. Jag undrar om jag hade konfronterats med dagens situation. Då hade jag väl klättrat på väggen. Kunde du föreställa dig hur det skulle Nej, alltså dödligt våld på grund av vapenanvändning på den tiden var mycket ovanligt. Det vanliga fallet var ju att någon som hade tillgång till vapen, en jägare eller någon som tävlingssköt, att han gav sig på en grannar och familj och sådana där saker. Mm. De här gangsterskjutningarna som vi har idag, de förekom knappt. Nej. Utan de gjorde upp med kniv och sådär. Men det där med massskjutningen där, det får ju ett efterspel som också har föga att göra i vår tid. Han som gör det, han mördar alltså två människor och det är ett mordförsök mot betydligt fler. Ja. Idag så hade det varit en given livstidsklient. Men han får 7 år för det här och han är ute efter halva tiden. Bara 7 år? Ja, han satt 3,5. Sen släppte de ut honom. Han lever och har hälsan om någon undrar. Men hur är det möjligt? Att han det var den påföljdsmätning som tillämpades för den här tiden. Mm. Han var ju allmänt konstig och sådär, så han var ett psykiatriskt gränsfall. Och det tyckte man väl också talade till hans förmån i någon mening. Men han satt inne 3,5 år för det här och det är ju idag fullkomligt obegripligt. Om en domstol försökte sig på något sånt idag så då vore det packat och klart för deras vidkommande. Mm. Och det strider mot lagen och sådär. När du uttalade dig om det här, då var det då dödsskjutningen på diskoteket. Det var mordet på en polisman och så var det någon det var E4 söder om Stockholm, så var det en person som fick en kula i huvudet. Men den avblåsades av våda på en skjutbana långt därifrån så att... Det var inget brottsligt i det, men omständigheterna var sådana att man inte kunde utesluta att det var ett mord. Och allt det här hände? Ja, det hände under mycket begränsad tid. Mm. Och därav min vad ska vi säga, välbehärskade oro. Mm. Det är ingen slump att jag sen ett antal år senare får det första uppdraget att se över vapenlagstiftningen. Ja. Och det kommer jag ihåg vara ett elände, för jag har aldrig råkat ut för så mycket hot som då va. Och då insåg jag ju det att tyvärr är det så att åtskilliga 10 000 människor som har tillgång till legala vapen, de är högst olämpliga att ha det va. Mm. Och det börjar man väl idag bli klar över. Mm. Och apropå vapen så börjar ju vapenamnestin den 1 februari. Då kan man anonymt lämna in illegala vapen. Det kan behövas, eller vad säger du? Ja, det tycker jag nog man ska göra, ja. Ibland ringer folk, även när det inte är vapenamnesti, och frågar om jag inte kan ta hand om det vapnet de har. Då brukar jag ordna det åt dem faktiskt. Och jag är medveten om men jag har ju kontakter på Rikskriminalen som hjälper mig med själva omhändertagandet sen. Ja, men du, det där får du berätta mer om nästa vecka. Och vapnet ska ju inte lämnas hit, utan de skulle lämnas till polisen. Nej, verkligen inte. Ja. Men om man skulle... Ibland kan det vara så, ska du veta, att det är väldigt sådär tidsmässigt pressat. Ja. En kvinna ringer till mig och berättar att Karn som nu ska komma hem från kåken, hon har just hittat hans vapen. Va? Ja. En fullt fungerande magnumrevolver. Vad gör jag nu? Va? Och det är klart att jag säger, ja, men jag åker förbi och hämtar den. Mm. Så. Ja, men vapnen ska ju inte lämnas hit, utan de ska alltså lämnas till polisen. Ja. Och amnestin den börjar den 1 februari. Vi ska berätta allt om det här nästa vecka när vi ses. Ha det så bra så länge. Hej då.